Den här cykeln har hållit på tag i liv av mig 3 eller 4 gånger faktiskt. Och var har vi hamnat nu någonstans? Ja, nu är vi i min verkstad kan man säga. Det är väl här jag kan svetsa och måla och greja lite sådär då, så att... Och här hade du någonting konstigt. Är det här en Fiat 126? Jajamän. Ja, det ser ju rätt normal ut. Färgen sticker ut. Men sen när man går och tittar på sidan. En liten bil har ju blivit ännu mindre. Vad har du gjort? Ja, jag har kapat bort det så att man sitter i baksätet och kör nu då. Varför det? Varför inte? Ja. Egentligen så är det här en split window folkvagn. För det var en sån jag letade efter för att göra en short då. För det fanns med i Start och Speed en gång en som de har gjort en short utav en sån här folkvagn. Och, men på den tiden de var så rostiga även då. Det var i början på 90-talet. Då fick jag den här utav någon gubbe som jag målade en liten mopedbil åt. Men varför inte göra den här bilen mindre då när den är liten redan? Så då blev det ingen split window. Det var ju synd att inte jag köpte dem då när de kostade 3 500 och 5 000 och så här. Som man var att titta på, men som sagt de var rostiga redan då. Så det är väl bara lite skum idé och måla lite roligt på. Och, ja, den är jätterolig att köra, det är go-kart alltså verkligen. Hur tar man sig i den här då? Man får vara lite vig, men det är inga problem att hoppa in här. Du sitter alltså bokstavligen i baksätet alltså? Ja, det är en snack om baksätesförare. Folk brukar gå bananas när man kommer på cruisingar och sånt där. Och till och med polisen det kommer i Västerås en polis och då satt vi 3 i den och tänkte nu blir det gnäll för att vi sitter 3. Så kom han bredvid med motorcykeln och så skrek han vilken jävla frän bil, skrek han och så åkte han. Jag gillar ju mattan på golvet här. Ja, tanken är att det ska kunna regna i den här utan att det gör någonting. Så att det är lika, inne i sätena så är det liksom plast under galonen så här så att det inte ska suga i sig någonting. Man ska kunna använda den fast det regnar och det har man gjort också. Lite Miami Vice-varning på färgen. Det här är faktiskt en Porsche-färg. Fanns på början på 90 där när sådana här färger var lite spektakulära. Och målningarna är ju också lite spektakulära, eller? Ja, det är fria fantasier. Ja. Här är en fin häst. Ja. Men det var såna här grejer du gjorde mycket förr i tiden då? Ja, motivlackade. Ja. Det här är ju jätteroligt. Ja, Mi-262 det är ju ett tyskt krigsflygplan så att säga. Och anledningen till att det blev så jag skulle skriva någonting på den, tänkte jag, vad fan ska jag skriva? Så var Blue Oyster Cults Mi-262 på stereon, så okej, då får det bli där, då skriver jag Mi-262. Och så blev det lite krigstema då, tack vare det också naturligtvis då. Den besiktades 96 faktiskt första gången, så att det var med ett tag. Och det är ju en jättestor motor i den här. Mm. De sitter gummiupphängda. Den låter som en gräsklippare ungefär. Den är fullång den här, men den är lite lägre. Vad har du fått idén till att göra något sånt här då? Jo, det var så här. Motorn i den där första var dålig. Så då köpte jag en annan bil och tog motorn ur dem. Då tyckte jag karossen på den var så pass fin. Så jag tyckte det var synd liksom att skrota den då. Och då var jag ute och letade. Då fick jag tag i den här då också för 2 500. Men då var ju karossen finare på den här än på den jag tänkte ha motorn till. Så då blev det en sån här istället. Så blir det go-kartstolar och sitta på golvet för. Ja, verkligen. Den här började jag med för ett tag sedan. Sen fick jag en brand i ett garage jag hade på ett annat ställe. Så då åkte den ut. Och så stod den ute under en presenning. Hade vi ett annat läger uthus bredvid. Och då var det några barn som var där och lekte. Så hoppade de ner på taket på den här. Och så jag bulade till. Jag var så glad att jag fått till taket så bra. Så den lyfte presenningen och stod och bulade under hela. Så fick jag då knacka till det igen också. Och när ska den här vara klar då? Ja, det finns nog inget datum på det, men när folkvagnen är klar, som sitter ovanför, då ska nog den där göras vid. Och här har du en folkvagn, ja. Det är en 61 vanligt. Det är de skärmarna som motorcykeln är byggd av. Ja. Så får jag skaffa fräschare till den här för infästningarna var så rostiga så på de andra skärmarna. Då. Men plattan har du renoverat? Den är klar, ja. Så det var väl en hel del rost på den där också som jag har fixat. Då. Här har du ritat på bättre skärmar ju. Ja. Så fick jag tag i, så ska jag ta på framskärmar också sen. Så. Det är en kompis som man sätter på 1 eller 2 år på hans bil bara så att de är som nya. Så.
Den där tävlingen vann jag faktiskt till och med. Jag hade lite tur där jag fick se fotografen, så därför drog jag på bakhjulet för det. Man lär väl få stila lite liksom. Och sen när jag höll på med den här folkvagnen så var det så mycket delar som var så väldigt skitiga. Så då byggde jag den här. Det är egentligen en tvätt som är högtryckstvätten då, som man kör av delarna i, och man slipper, man kan, ja, dels kan man tvätta ren dem och blåsa ren dem inne här, så slipper man bli så skitig när man håller på. Jag funderar, vad ska jag bygga? Men så, jag får se, jag har en tunna stående, den kan jag använda, tänkte jag. Det är väl så att man har väl aldrig haft mycket pengar, så att man har alltid fått lov att laga saker och lärt sig saker. Och sen har vi ju det engelska hjulet byggde där också. Och du byggde det där själv? Ja visst. De är så risiga så när man köper. De är så väldigt, eller inte alla dyr, men de här lite billiga i alla fall är väldigt rassliga liksom i konstruktionen. Underhjulen, de har en kompis de har gjort, och överhjulet köpte jag. Men resten så är egentligen en gammal lastbils, sen här de sätter på trailerna. Skjuter de in såna här stödben, du vet. Så det är sådana stödben som jag hittar på skroten helt enkelt. Så att det är bara byggt av skrot alltihop på en gammal grantratt. Jag började ju tidigt, men jag har faktiskt haft 16 EPA-traktorer. Va? Ja. Från när jag var 13 tills jag var 18 då typ, så har jag haft. Köpte någon gammal EPA och sen fixade man till den lite grejer. Och så böt man med någon, fick lite pengar emellan eller sålde och grejer. Så att jag har en hel pärm bara med, ja, jag tar kort på alla också EPA-traktorer som jag har haft. Och det händer grejer i garaget hos dig alltså? Ja, jag har svårt att vara still. Det är liksom, jag kan inte sitta och titta på tvn utan det ska hända någonting. Var får du dina idéer ifrån då? Taksänka en Fiat 126? Det vet jag inte. Det blommar väl upp någonting att man vill ändra, man vill göra något roligt och sen tittar man naturligtvis mycket förr var det väl tidningar och sånt där, och man såg någonting som var jävla fränt och så lägger man det på minne, och det där vill jag gärna prova. Det var mycket så när jag var på motivlackera också, fan det där kan jag måla, så sätter man igång och provar liksom, tills man kan det då, så att säga. Jag hade en hundkoja som jag gjort så här när jag var 18 år, som jag taksänkte och gjorde flipfront och massa såna grejer på. Den skulle jag haft kvar. Men som sagt, jag skulle haft alla bilar kvar man haft, det har varit trångt här på gården. Du gillar att skapa i alla fall? Ja, det är det. Det är kanske mer show än gå. Det mesta liksom, man har inte tid att åka grejerna och sånt där mycket, även fast man gör det så. Det är mer att hålla på och liksom, ja, en del att måla tavlor och skulpturer och allting. Det här är ju liksom en konstform det här också, att man vill göra någonting. Den här bilen. Vad är det nu för Anglia eller? Nej, Austin A30 från 56. När jag var 8 år gammal då fick jag en sån här bil utav en granne hemma. Då när jag fyllde 8 år då var vi och hämtade den där, farsan sparkade liv i den där så vi körde hem den. Sen satt jag och körde hemma, men den hade 2 kuddar under ändan för att nå upp och se. Och nådde nästan inte ner till pedalerna, men så den satt jag och åkte med hemma. Hade ett par år där. Sen när jag blev 10 år, då började jag gå på bredställ liksom och köra ganska vilt. Så då började grannarna och mamma också lite nervösa. Så hon köpte av med bilen för 25 kronor och skrotade den. Det var inte så glad över. Därför ligger det sån här lite varmt om hjärtat. Så att, det här är väl lite rullande objekt så här som jag har. Ja, den får vara lite som den är, så jag har lagat lite på den. Jag har lagat på andra sidan, och det här är de gamla lagningar, alltså sparklådan. Det har inte jag gjort, det gjorde de på 70-talet någon gång vad jag förstår. Och det ser de har lagat lite där. Men andra sidan har jag lagat på den då. Egentligen så jag höll på med en annan sån här som jag hade gjort plåtren, lagat all rost och gjort ordning. Och så köpte jag den här bara som en reservdelsbil för 4 500 liksom. Och den var alldeles svart och inredningen var svart och så här liksom, har stått så länge och så. Men sen när jag började titta liksom på, ja, fan den verkar fräsch och all elektriskt fungerar och fick igång motorn och det var bromsar och sånt där jag fick göra. Och jag tänkte, okej, nu besiktar den här, tänkte jag. Den funkar liksom. Så då polerade jag av den och ja, framskärmar satt inga på, så jag fick några med som jag bara lackade upp och så åkte jag in och besiktade den. Och det är en kul bil. Och jag tror faktiskt det andra brukande ägaren på den, för att det var en distriktssköterska som hade den här i Sunne och hon nyttjade den upp på 80-talet. Sen har han stått så att den var ju jättefin inne och så här i inredningen och sånt där. Så att det ser inte ut som någon har sett baksätet. Så den ska väl också snyggas upp lite fram igenom. Men den är besiktad och klar, så den är bara att åka i. Hur ofta brukar du de här grejerna då? Väldigt lite ofta. Det blir man åker här runt omkring oftast liksom, när man ska åka till affären ibland. Nej, jag tar den där, det är lite kul. Man åker ju inte någon långfärdsåkning i alla fall. Vilka fantastiska bilar. Men du Pompen, du hade ju faktiskt fler motorcyklar såg jag.
på ditt andra ställe. Så vi kunna åka tillbaka dit. Jajamän. Och här hade du fler cyklar, men de ser ut att vara moderna. Det är både och. Jag har ju en gammal Honda här bland annat, en Elsinore. En sån här var den första crosscykel jag själv hade faktiskt. En 74 är det här då. Och den här tävlar med varje år i Linköping som har en speciell klass då för 125er. Så det här är Hondas första crossmotorcykel i årsmodell då på 74, den kom då. Det var mycket fjädring i limpan på den här. Ja, de var inte så riktigt så där hög från början. Den är ju så väldigt liten den här motorcykeln. Japsarna är så små va? Så att då kom nästa årsmodell med lite högre dyna liksom för att vi tyckte väl att de var för små. Så original är inte riktigt så där hög dyna men nästan. Och sen har det ju CZ 380 där då som från 69 då som. CZ, vad är det för märke? Det är tjeckiskt. Och de har ju vunnit VM och sånt här på de här cyklarna på den tiden då det begav sig. Så det är en ganska stark, hållbar motor och så här växellådsmässigt och så här så att den går bra. Men den här cykeln har hållit på att ta liv av mig 3 eller 4 gånger faktiskt. En gång gick ramen av i ett hopp. Då hände det inte så mycket men den började vingla när jag landade. Fan, tänkte bakhjul liksom. Jag skulle försöka stanna vid en kurva och rätt som jag sa bara boom och så brann cykeln. Och då förstod jag att bensin måste rinna ner på någonting. Så jag hann precis dra av kran och bara kasta från med cykeln för det blev hett alltså. Och då hade ramen gått av så att motorn hade åkt ner och bensinslangen hade ryckts av. Och runnit ner då över ljuddämparen och tagit eld då liksom. Sen ställde jag mig, och ingen såg mig. Jag bara fan, men så tur var det en sandbana så jag bara kastade sand över cykeln tills han slocknade då. Så det var en gång. Vilken jävla panik. Ja, nästa gång var jag i Tyskland. Då hoppade jag på en hög platå och så landar man i lång nedförsbacken i en grusgrop så här. Det som var så tråkigt det var det att det var en lagtävling, VM-tävling och det var 60 startande. Det står 40 på grinden och 20 bakom. Bara för att alla nationer ska få alla gubbar med. Och jag kom ut som 5:a ungefär i första varvet där. Sen i mitten på heatet då hoppade den där och så åkte gaffeln ur. Men den märkte jag förmodligen inte jag. För att handbromsvajern hejdade väl. Man åkte ur så långt den kunde innan handbromsvajern tog stopp på det hela. Men vad som hände är att jag landade och bröt skaffen, har de berättat för mig. Bröt skaffen av och jag fastnade med styret så här. Så jag förde med cykeln 2 varv runt ner för backen innan jag for av. Aj. Så det var andra gången han höll på att ta liv av mig då. Då fick jag åka ambulans och sånt där. Ingen minne av det, inte när de röntgade ingenting där. Men det blev en liten konvalescent i varje fall. Sen då lagade jag upp den igen då och så en RM-tävling för 2 år sedan. Då ledde jag riksmästerskapet och ett halvvarv kvar. Ett långt hopp där också så det gick ramen av igen och motorn slog ner i backen och jag körde styret rakt i lårarna så här. Så då var det färdigåkt. Men jag klarade mig ganska bra den gången ändå. Men så han har inte lyckats haft ihjäl mig än. Så nu är en helt nybyggd ram på den i alla fall, som tjeckerna har byggt nu. Och som unbreakable sa de, så vi får hoppas de har rätt med det. Den ser ju ut att ha levt ett hårt liv också den här. Kanske inte vill att du ska tävla med den längre. Nej, den kanske vill jag upp. Får jag pension någon gång. Jag läste någonstans att det var så dålig bensin på östsidan där. Så att de hade dubbla tändspolar också. Vad kör folk på för grejer då? Ja, i Sverige är det mycket Husqvarna. I Europa är det inte så mycket Husqvarna faktiskt. Men i Sverige är det mycket. Och CZ är hemskt mycket för de nytillverkar ju delar nu för tiden. Så du kan köpa en sån här cykel i helt ny om du vill från Tjeckien. Det är de som liksom gjuter upp nya delar och grejer till. Och har också mycket gamla nya delar som de bygger hela cyklar av. Den här är från 83-84 typ då. Den här tävlar med i England bland annat. Jag har kommit 4 en gång i Holland på den där i någon sån här EM-tävlingar då som för veteran. Fast det är lite modernare veterancyklar då. Ja, det är en Twin Shock. Ja, det är en kul cykel. Det är en 500, den ligger på 60 hästar så det händer lite på den där. De kallar väl dem där för Widowmaker. Ja, jag förstår. Sen har den här väl tävlat på nyligen ganska i varje fall. Det är också en Monark. De brukar ha någonting nere i Vårgårda som en liten enduro-tävling då. Så den var där och körde med. Men det är alltså cylindrarna på dem? Alltså. Ja, det krävdes mycket för förkylning på dem på den tiden. Men det är ju som en skolåda. Liksom. Ja. Och det blir mycket resonans i sånt här så att det...
Men får man tag i delar till sån här då? Alltså om du behöver en ny cylinder? Man får ju samla på sig. Det är ju det, man köper gamla sådana här och det har väl gjort det i många år liksom, så att man har mycket skrot liggande. Och sen finns det faktiskt lite nytt också att få tag i. Saxmotorerna satt ju på mycket olika motorcyklar. Det finns att få tag i. Det nytillverkas också en hel del. Men det är klart, vissa grejer kan vara svåra. Men det har väl lite varit mitt signum åk på gamla cyklar även i moderna tävlingar. Och det är lite kul att slå från det. Då behöver man inte känna sig liksom att man måste vinna det, så man kommer lite underdog. Och så går det inte bra så gjorde det inget, för jag hade en gammal cykel. Ja, nej, den här gjorde jag ordning då åt min dotter. Tror hon var 7 eller 8 år. Den har jag köpt i USA för länge sedan och så har vi legat i någon låda. Jag tyckte att hon behöver lära sig åka motorcykel, så då byggde jag ordning den här åt henne. Sen har jag väl varit med om lite krascher. Men... Och du målar den i en färg som man inte ska kunna tappa bort den? Nej, precis. En dagsfluorescerande. Den ska synas var hon är. Vi hade katter men fick lov att ta bort eller ge bort dem för att hon är allergisk. Men då målade jag en katt på tanken åt henne så att hon... Ja, såklart. Och den satt jag faktiskt och målade då nere på Elmia där ni hade en utställning, så satt jag där och målade den och visade lite vad jag gjorde då. Och även den där hästen faktiskt målade jag där. Jag tog med mig den där tanken. Vad mycket delar du hade då? Ja, det krävs väl lite delar för att man ska få ihop några roliga grejer. Och sen gör jag i ordning ibland någon motor och sånt här som... Så att när man bygger någonting då ska det vara lätt att ha någonting att stoppa i. Så det... Och sen som sagt så lackerar jag förut, så har jag mycket lite tankar som jag målar förut och sådär som... Det är ingenting du sysslar med längre eller? Nej, det finns inte tiden till att göra och hjälpa andra nu. Man har fullt upp med det man själv håller på med. Ja, det är en rolig hobby kan man säga. Det som jag tycker är roligast är att du brukar dem också. Det är inte bara skruva utan du kör ju med dem. Jag vill köra med dem, ja. Det är väl det som är det roliga i det hela. Och nästan roligast att du har en cykel och försöker ta livet av det hela. Ja, jag vet inte hur roligt det är egentligen. Ja, jag har inte satt mig på den igen. Nej, men man inbillar sig att nu är det riktigt allting. Nu ska det fungera. Men det är ju som en sån här gammal cykel som har gått så många år att det blir utnytt materialet liksom till slut. Så att det går ju sönder på saker, eller på ställen som kanske vanliga cyklar inte brukar gå sönder. Tusen tack för att du har tagit dig tid. Ja, tack själv. Jätteroligt att vara här och på återseende. Tackar. Hej.